Visste ni att en vuxen person släpper ut gaser, det vill säga pruttar eller fiser ungefär 2-4 liter per dygn? Det vill säga det gör alla. Men ändå är det så att vi skrattar så mycket åt det där. Och nu Cecilia Foss har skrivit om Fislandet. Ska man säga att det är en barnbok? Det är i alla fall en sjuåring som berättar huvudpersonen. Ja, men det är en barnbok. Ja, fast jag var ju på bokmässa med det. Det var ju vuxna ja. som köpte den här. Ja, ja. Det kom fram kvinnor med IBS-mage och många stories där fick jag höra. Men vad, hur kom du på den här idén? Men det är så konstigt med idéer. Alltså. Mm. Eh, jag tror jag har burit den här idén om Fislandet i alltså, jag vet inte... Ett, antal år. Alltså. Mm. Lite för länge. och det var ju det var som gjorde att Till slut så kände jag att nu måste jag göra någonting för den här idén lämnar inte. Eh, så den landade i mitt huvud någon gång, och titeln. Och så började jag ju liksom, jag var ju fascinerad av det där med, med fisar och, och skam och mm. att det, det faktiskt är någonting. Det, samtidigt... det var inte jag. Vadå? Ja, men det inte som man säger om man Jaha. Ja, jag gör ja, man skiljer ifrån ja, sig. Ja, det är också så typiskt. Mm. Nej, men att det både har det, det bidrar och tro, mycket till glädje men också till skam. Ja. Och sen så, som barn så är det det mest naturliga och sen när det börjar komma upp i tonåren mm. så är det plötsligt helt förbjudet och... För det där är en då i tjej mm. som är där är det helt naturligt fortfarande. Mm. Det är hennes största intresse att samla på fisar. Här ser vi en, äh... en underbar teckning. Hon ja. fångar dem på burk. Ja, och det är Anna Ileby som har som är illustratör. Mm. Ja, precis. Hon samlar då, pruttar ner fisar i burkar och så har hon sitt fiskontor inne på sitt rum. Mm. Som ni ser där. Och hon är väldigt seriös i hela liksom, det här intresset. Hon har. Hon forskar och hon skriver på lappar och de äter ett D blir den här prutten. Och... Hon är superseriös och hon är ett väldigt lyckligt barn. Mm. Eh, hon mår väldigt bra. Eh, och hon har tänkt att hon ska starta världens första fismuseum mm. i den här staden där de gula taxibilarna finns. Så hon vet att hon måste samla väldigt många fisar mm. för att få liksom, upp den här mängden. Eh, så hon, hon kör på ett lyckligt barn tills det händer en situation som gör att hon drabbas av skam mm. över sitt stora intresse. Och bestämmer sig då att Hon vill vara som alla andra. Och Vad är det som inträffar? Ska jag släga det? Ja men Ska Man kommer att vilja ah, okay. läsa ändå. Det, tror ja. jag absolut. Nej, men det, det som inträffar är att hon... Eh, hon, hon eh, några fisar som är i burkar. De går sönder. och Familjen har styrelsemöte för bostadsrättsföreningen in i, i köket. Så Det sipprar ut, den här lukten, till de här grannarna som är där i köket. och De får fly ut, och det blir en väldigt pinsam situation. Och så är det en karaktär så är som kallas Gunilla-gorilla, en riktigt fisförnäm kvinna mm. som säger till Märta att fina flickor fiser inte. Nej, det har man ju hört. Och så håller då hennes föräldrar med, inte just med det kanske, men de säger det att du kanske ska ha något annat intresse som ridning eller pingis eller mm. något annat mer mm. normalt. Och då förstår hon att det här är inte. Det här är inte the way to go Nej. för att bli populär. Mm. Och så bestämmer hon sig att nu ställer hon sig i ledet och blir som alla andra mm. vilket bidrar till att hon blir väldigt olycklig och mm. allt som hon älskade att göra det kan hon inte göra längre hon kan inte spela fotboll mm. hon kan inte cykla med bara en hand på styret och måste hålla i sig hårt hon har blivit superförstoppad och det är ju intressant att det, att det är så det går till att någon säger så och kränker mm. henne, kan man ju säga. faktiskt. Jo, exakt. Mm. Och, så, och, så, och då händer någonting mm. som någonting är väldigt sorgligt. Så ja. blir man vuxen ganska mm. snabbt. Precis, Självmedvetenheten mm. över det där som bara var lust och det som mm. var hon Det blir plötsligt något skamfyllt mm. och någonting annorlunda och äckligt. Du, den är jätterolig och varmt berättad. Och så finns det en låt till. Mm. Precis. för Det är ju så att eh, i den här boken... Så, för att Om inte barnen själva kan lära sig att fisa... För hon, kan, hon vill ju lära sig att fisa, eller börja fisa igen, men hon kan inte, för att hon har hållit inne fisarna. Så länge. Mm, hon får ont i magen. Ja, hon mår jättedåligt. Så då är det så att hon får en gåva, och det är att se människors fisar. Eh, och de, det är som figurer, som mm. faktiskt är, speglar människans inre, så de förklarar för henne hur människor egentligen är. Mm -hmm. och de tar henne till något som heter något fislandet mm -hmm. och lär henne att fisa igen genom en sång. Så därför och som har heter jag Släpp. loss. Ja. Och den låten har då jag och artisten Laleh. Mm. Eh, Jättekul. Och den ligger på eh, den Itunes. Den finns nu på Itunes. och Alla pengar när man köper mm -hmm. låten går oavkortat till Barncancerfonden. Mm. Bra. det är en liten bonus. Då kan man lyssna på den? Du, eh, man kan inte låta bli att tänka på vad gjorde ika reklamen med dig. Mm. Ja, det var -reklamen. ju reklamen. Ja, men jag tänker mm. lite grann att om för... det är ju alltid det här som du och jag pratar om att när man på för länge så förknippas man väldigt mycket med något. Ja. Och du har ju varit skådespelare i alla möjliga sammanhang film och teater. Mm. Och där blev du hela tiden i alla människors vardagsrum. Ja. Och det var ju verkligen på gott och ont. Vad var det goda? Det goda var att det var fruktansvärt roligt. Ni skrattar mycket. Ja, vi skrattar så mycket. Jag har aldrig haft så bra magmuskler sen under den perioden när jag filmade det. Nej, ja, för det kände man ju att det, ja. var, att det var lustfyllt. Ja, fantastiskt lustfyllt och mm. underbara kollegor och bara, bara kul. Hur många gjorde du eh, tror du? Ingen aning, men jag var med i fem år. Mm, det är och många. Sen, ja. Men, eh, det är baksidan då? Eh, baksidan, jag tror det är som är... Med alla jobb så där, som skådespelare, om du fastnar för länge mm. i en tv-serie eller att du blir förknippad med något, mm. då är det dags att försöka eh, lyfta och göra någonting mm. annat. För att annars utvecklas det inte heller. Och... och det är några år sedan. Ja, det är fem år sedan. Ja, och ändå sitter jag här och tar upp det. Ja, tänk mm. vad. Men det sätter nog Ja, avtryck. men det, var, det är ju en folkkär reklam, ja, så det är ju det är. inte konstigt. Men eh, du har gjort mycket annat och jag tänker på att du fick en guldbagge Eller mm. en Nej, det fick ju fick jag inte guldbäge. Du nomin nominerad, det. Ja, det är så man minst det. det. Ja. Det är så bra med nomineringar, man kommer tro att det var så. Eller hur? Ja. Berätta. Ja, nej, men jag gjorde en långfilm som heter I Rymden finns inga känslor. Som är en väldigt mm. känslig och fin mm. film. Mm. Ja, också det här, precis som Fislandet, mm. att man blandar det lätta med det, det mörka. och och att det får vara både det humoristiska och det, mm. det allvarliga. Mm. Så det, det är ju någonting som jag, jag... Jag känner att jag gör mig rätt i de typerna av mm. filmer. Alltså, du har ju spelat klassiska allvarliga roller ja, Det också. har jag också gjort. På, kanske mest mm. på teatern? Mest på teatern, mm. ja. Och så försökte jag pressa dig lite vad du har på gång här. Du har ja, något på gång. Jag har något på gång. Men ja, du får inte berätta det. jag får inte berätta Nej. det. Nej, men, men det kommer. Det kommer, ja. mm. Film... Det, det är något rörligt. Det är något rörligt att filma i det antagligen. Mm. Men du, eh, jag uppmanar alla att läsa att Man kan läsa för sina barn, man kan mm. ge bort den i present. När jag stod bredvid dig på bokmässan så var det mm. någon tjej som skulle läsa sin Pojkvän? Ja, precis. Nej, ja. äh, men det här det är jättekul. Det, ja. det, jag tror att den passar både för vuxna och barn. Och jag har fått så himla fina eh, mejl och kommentarer på boken <laughs> av föräldrar och barn som har läst mm. den. Att de... Det slutar med att de har prutta tävling och liksom går och lägger sig med världen. Är du helt fri när det gäller sånt själv? I min relation är jag ja. totalt fri. och I min familj och med mina vänner är jag också totalt fri. Mm. Och det här jag känner jag varit. kanske inte. Det här har du inte gjort det ännu nu. <laughs> Vi får se vad som händer. <laughs> smiggande ja, det finns. Det, också, ja, det finns ju också smiggande. Cecilia, tack snälla och det ska bli jättespännande att se Du får komma tillbaka och berätta om filmen som du ska vara med i. Ja, ja. tack så mycket. <laughs> och så kan vi säga låten där pengarna går till barncancerfonden. Mm.